Så här kan en arbetsdag också se ut. Ta hand om lite överförfriskade kids som ska hem till mamma och pappa. Eller fyllbultar, fylleskallar, A-lagare som jag också kallar det. Ja, precis. Eller Kiki Danielsson. Ja, gör vi. Ja, jag gör det. Hej, känner du igen den unge mannen? Jag har hittat honom här under en parkbänk på torget. Vad du gjort? Skit i det. Nej, men för helvete, din nya dojer. Vad är det här nu då? Han druckit för något? Det är ju sambuca. Var har fått den här spriten ifrån? Hemma. Hemma? Nej, alltså sprit som står framme hemma som han bara går ta av. Är det så? Det är langning, fattar du det? Då får du ta hand om din jävla fyllefarsa här. Vad sa du om min pappa? Är du döv eller? Snutjävel! Hej! Nu tar du och visar lite respekt här för kamerorna. Bajsa på dig. Moget. Bra. Du kan bajsa på dig. Ja. Ah, vad fan gör du? Sparka mig rakt på benet! Fick du med det? Bra, det är våld mot tjänsteman. Ni filmar det här va? Det var det sista du gjorde, lilla stumpan. Säg hej då till pappa nu, för du kommer inte se honom förrän du är 18. In med det nu. Torka upp. Aina.